Om ungefär en halvtimme ska vi gå på auktion här i TV4. Det är Leif Loket Olsson som tillsammans med experterna Karl-Erik Eriksson och Anders Bengtsson kommer att resa runt i Sverige och hålla auktion. 6 torsdagar framöver kommer vi att kunna se dem här i 4. Fast allra först ska vi bege oss till Norge och till den norska förorten Solbäck. Till vänner och familjer i den norska serien 7 systrar.